I torsdags var det storslagen premiär på Pelateatern i Alafors. Teatervinnen gav Verona, musikteatern som bygger på manuset till filmen 10 orsaker att hata dig, som i sin tur bygger på William Shakespeares pjäs Så tuktas en argbigga. Berätta lite grann om föreställningen. Det är en ursprungligen så är den här så är det här en film, 10 orsaker att hata dig heter filmen, från 1999, ungdomsfilm. Och den handlar om, det är lite av en triangeldrama. Töntkillen är kär i coola tjejen som är kär i coola killen. Tjejen har en syster som är utstött. Töntkillen mutar den att gå ut med den så att den kan gå ut med den. Det är lite sådär, det handlar om kärlek egentligen. Och temat är i grund och botten det här att kärleken är ganska stark. Att man kan ha skilda konstiga känslor beträffande kärlek. Vad är kärlek? När vet man att man är kär? Vad går gränsen mellan kär och hat? Och sen andra. Fan, känner ni er eller vadå? Ser tjejen här borta? Schysst hylla. Mobil. Det är Katarina Stratford. Jag vill att du bjuder ut henne. Ja, visst är det. Grejen är så här. Jag kan inte gå ut med lillsyran. Om inte storsyran går ut med någon. Alltså, farsan är bombad. Alltså, han har någon korkad idé om att... Alltså, vad fan, det låter väldigt rörande allt. Detta var verkligen, men vad fan, det är inte mitt problem nu. Men du kan tänka dig att göra det till ditt problem om du får generös ersättning. Premiären är avverkad och frågan är ju naturligtvis, hur känns det? Kalas. Det känns absolut kalas. Tycker det var allt man kan förvänta sig med premiär och mer därtill. Eller vad säger du? Ja, det kändes jättebra. Allt satt. Och det var jättebra. Bra tempo, bra publik. Ja. Bra skådespelare. Allt var perfekt. Hur många föreställningar kommer ni ge? Vi har 7 stycken inplanerade. Bara här på Pelateatern? Nej, vi har på Al också. Fast vi har inräknat genrep då också. När sker föreställningarna? De öppna föreställningarna är nu på lördag den 3 mars klockan 17. Den är tyvärr utsåld, så nu är det bara på gymnasiet fredagen den 9 mars klockan 19 som det finns platser kvar. För allmänheten? För allmänheten. Däremellan så har vi skolföreställningar för skolorna runt om i Ale kommun. Vad är det roligaste med att spela teater? Men man utvecklas så himla mycket på att spela teater, känner jag som person. Att... Men så man får vara en annan människa också lite. Och det är lite häftigt att ibland får man spela jättefjortis. Ibland får man vara jättedeppig. Att... Olika åldrar också. Man får prova på så himla mycket. Du har en av huvudrollerna här. Ja. Kan du känna igen dig i karaktären? Ja, lite där tonårstrotsiga kanske. Att man vill vara ett småegen. Så här, man vill ha uppmärksamhet, fast ändå inte. Man inte visar det. Och det är ganska kul. Brev från Universal. Jag kom in! Yes, jag kom in! Det är fett bra, men det ligger på andra sidan Atlanten. Ja, det är det som är så återvärt, pappa. Jag trodde att du skulle läsa här, som jag gjorde. Nej, du bestämde det. Ja, så du ska bara flytta och packa? Ja, vi får hoppas på det. Fråga Bianca om hon fikar med dig efter skolan. Försök vi. Vem fikade du med efter skolan? Alltså pappa, bli inte upprörd nu, men det är den här killen som är riktigt imbecil. Och jag tror att han kommer bjuda mig till talen. Jag tror också att jag vet vad han kommer...